Hallå ja, Therese Queen här. Jag tänkte idag visa er hur jag bor. Jag flyttade till ny lägenhet i november månad, i början av november. Så nu tänkte jag att jag ska ge er en sån, vad heter det, husgesyn heter det? Kanske? Ja, här kommer den i alla fall. Här har vi då min bippa utebalkong. Den är riktigt stor. Den är inte riktigt som den ska, eller som jag har tänkt att den ska vara. Den är riktigt stor. Jag tänkte jag ska beställa inglasning till den. Det kommer att bli så snyggt, för då kan jag inreda som ett extra rum. Det kommer att bli riktigt, riktigt nice. Ska vi se, ska vi gå in i vardagsrummet från balkongen. Här sitter kappor och norrar sig. Ja, vi har ställt datorerna i vardagsrummet just nu. Jag ska bara stänga dörren. Det är jättekallt ute ju. Kan du lägga min kanal i beskrivningen? Ja, det kan jag göra. Kan jag säga något till dig sen? Ja. Här är mitt vardagsrum. Min soffa, stor och fin. Åh, stor och fin. Wow. Åh, stor och fin. Klaga inte på mina skrynkliga gardiner, för jag har inget strykjärn. Men de behövde tvättas. Mitt fina vardagsrum, och jag älskar foton, som ni vet, ni som följer mig. Och då kommer vi till köket. Jag är inte riktigt klar som ni ser, det fattas ju lite saker lite överallt. Men jag tar lite i taget. Här har vi då köket. Jättedåligt ljus, jag hämtar lite, jag ska tända lampan. Så, fint. Fint. Diskmaskin, guldvart. Jättemycket förvaring. Det älskar jag. Går vi ut i hallen. Stor och rymlig hall. Det är jättesvårt att få med på film och så. Se om jag kan få med det i en annan vinkel. Min hall, min fina hall. Det jag älskar är att det är öppen planlösning mellan köket och vardagsrummet. Ska vi se här. Kanske vi får med det. Fint. Jag är helt nöjd. Kommer vi in på Kappes rum. Och det om något är vi inte färdiga med. Han kan ju aldrig bestämma sig hur han vill ha det. Utsikt till lekplatsen, toppen. Vi har fått upp en sak. Nej, två saker med den. Fotbollsnörd som han är. TV. Och det är där han startar egentligen brukar stå. Men ibland så får man lyxa till och sitta vid mamma. Just det, bokstäverna, de är från kiddos.se. Jättefräcka. Tar vi mitt rum. My lovely room. Jag älskar mitt rum. Min drömfångare. Så snygg. Och de fotorna där borta i hörnan. De har fröken Rödlök på Now. Fixa till mig. Jättefina. I love them. Där har vi mitt sminkbord. Det ska dock målas vitt. Och A1 har sagt att han ska hjälpa mig med det. Me like. Riktigt bra. Och min spegel. Har inte riktigt kommit upp på väggen än, men den kommer. Och min buddhatavla. Jag kan visa förvaringen här i sminkbordet. Riktigt bra förvaring. Jättebra. Egentligen vet jag inte vad jag ska sminka till med tanke på att jag knappt sminkar mig. Men det är fint. Hallå. Tar vi det sista rummet med toaletten.
är inte så jättestor. Men jag har badkar. Och det är guldvatt. Jätteguldvatt. Ja. Jag gillar min lägenhet. Mycket bättre än den andra. Den andra var ju bara en tvåa. Detta är en trea. I like it. Very much. Tavlorna. Här i vardagsrummet. De är från pixels.se. Så ja, nu har ni fått se hur vi bor, jag och Kasper. Det är fortfarande lite som ska fixas. Men det kommer med tiden. Det gör det. Tack för att ni ville titta. Jag lägger en länk till Kaspers YouTube här nere i beskrivningen. Så ni kan gå in och följa han och kolla på hans klipp. Han streamar mest från sitt spel. Men det hade varit jätteroligt om ni hade velat titta in i alla fall. Och jag lägger länken till min blogg också. Ha det gött, hej!